Hej alla knattar! Idag är det måndagen den 19 december och nu är det inte många dagar kvar tills det är dags att öppna alla julklappar. Alltså det är julafton. Och vad du har gjort nu i julkalendern är att vi har lekt mycket med bollen. Vi har gjort mycket bollövningar och idag kommer du att få lära dig en riktigt svår bollövning. Den här kommer att vara enkel för dig om du har gjort de andra läxorna som du har fått lära dig tidigare. Så jag börjar! Jag ska alltså studsa bollen ner i golvet, så här. Det här har du lärt dig nu. Och nu vet du, vi repeterar, att händerna så här på bollen. Du tittar på bollen, kastar ner bollen mot golvet och tittar hela tiden på den. Med två händer. Nu ska du få lära dig det här med en hand. Och då ser det ut så här. Jag ställer den här handen bakom ryggen så jag bara kan använda den här handen. Och då studsar jag ner, tittar på bollen, studsar ner och tar den andra bollen. Så om vi börjar från början så är det varannan gång. Så först tar jag den här och så den här. Så här. Och desto mer jag trycker med handen, desto högre upp kommer bollen. Och så kan du göra så här. Små. Titta så. Och så trycker du ännu hårdare med handen. Och då kommer bollen högre upp så här. Okej, det var dagens läxa. Lycka till så ses vi imorgon. Hej då!